Hej på er och välkomna till en mukbang. Idag är det söndag. Jag har en hemmadag. Och jag tänkte att, men det är klart att vi ska beställa lite god mat och prata tillsammans. Alltså hur mysigt. Och så har jag satt på den här i bakgrunden. Alltså hur höstigt blev inte det här? Så nu ska jag ta fram här. Det är både jag och Karl som har beställt, men han ska inte vara med. Det här med mukbangs, han är lite skraj för sånt. Först har jag då en Tokyo Maki. Tokyo Maki, det är min nya favorit. Jag har ju tagit de som har rostat lök på innan och har fått ont i magen varje gång. Men det är för att det är så gott, men det är ju gluten i. Så nu går vi upp på det. Det är en kycklingspett med jordnötssås och ris och lite sallad här. Alltså det var riktigt varmt med den här stickade tröjan alltså. Gisses. Men jag får brösta det. Och ni har fått ställa frågor som vanligt. Så jag tänker vi tar och sätter igång och svarar på dem. Först, det här var ingen fråga. Men jag blev så glad när jag såg den här. Det var, tänk på hur långt du har tagit i livet på egna ben. Och nu är du där den lilla Lisa vill vara. Alltså hur fint med den. Alltså jag blev så berörd. Och det var verkligen så gulligt att du skickade det här till mig, för det verkligen gjorde mig jätterörd och jätteglad. Alltså så här, människor som vill sprida glädje och peppa andra, alltså I love them. Vi bara hoppar in. Vad tycker du om Shatter Me än så länge? Vill du fortsätta läsa böckerna? Jag läser då Shatter Me-serien. Jag är lite oklart nu vilken bok jag är på. Nu fick jag lite så att jag tappade det i huvudet. Om det är bok 4. Nej, jag är bok 5. Bok 5 är jag på. Och alltså jag tycker ju att de är skitbra. Jag har ju verkligen typ sträckt läst de här nu. Och älskar dem. Min kompis sa att hon tyckte att bok 3 var bäst, men jag tyckte faktiskt att bok 4 var bäst hittills. Alltså riktigt, riktigt bra. Så har ni lite så här boktorka, I highly, highly recommend att läsa Shermie-serien. Alltså det är verkligen så här page turner. Man bara fortsätter läsa och läsa och läsa. Och det är så här perfekt nu när det är lite kyligare ute. Man är inne mer kanske. Och alltså att läsa en bok som är bra. En bra bok. 10 av 10. Nu kommer nog Karl här. Det är så riktigt handtaget. Karl skulle ut och fånga lite Pokémons innan han skulle äta. Så nu har han gjort det. Nu kommer han klampa in. Nu kommer Kasper också. Här är din mat. Har du fångat några Pokémons? Nej. Inte? En root heter det. Här är din mat. Nästa fråga. Vad är ditt drömland att åka till? Det här har jag ju sagt alltså, ganska många gånger. Jag vill ju jättegärna åka till Asien. Jag vill åka till Japan och Sydkorea framförallt. Jag är ju ett stort K-pop-fan. Och det hade varit alltså så roligt att åka dit. Jag ska verkligen säga klädstilen och klädaffärerna i Sydkorea. Alltså jag hade thrivat på den resan. Och Japan, alltså det är ju så coolt. Jag älskar ju anime. Så att det är verkligen ett drömresemål. Alltså, ja. När jag var typ, vad kunde jag varit, 14-15. Jag satt på riktigt och kollade på vad lägenheter kostade i Japan. Inte att jag hade vågat gå through med det. Men alltså det var, jag satt och drömde om att resa, eller att flytta till Japan. För att jag hade en av mina favorit-youtubers bor i Japan. Vad finns det? Maldiverna, det är väl fint där? Det har man hört om. Alltså jag har så dålig koll på ställen man kan åka till. Men jag antar bara Maldiverna kanske? Ja, jag vet inte. Där är en massa palmer. Jag är inte så kräsen. Har du fortfarande ätstörda tankar? Är den som frågar. Alltså jag tycker ändå det är väldigt fint hur folk alltså såhär frågar det här lite då och då. Alltså för att typ såhär kolla läget typ. Jag tycker det är väldigt fint av mina följare att men fråga såhär hur går det? Och liksom såhär för att det är verkligen en berg- och dalbana med en recovery från något som ätstörning. Och mitt svar har ju varit alltså, olika genom åren. Alltså det har ändrat sig väldigt mycket. Så gott. En recovery går aldrig spikrakt uppåt. Utan den går upp och sen kan lite ner och upp och ner och upp och ner. Men sakta uppåt liksom. Och det är svårt att svara på om jag någonsin kommer vara fri från det helt. Utan det är kanske någonting som kanske ligger i bakhuvudet, men som man kan hantera. Jag tror det handlar mer att man lär sig att hantera det med tiden
på ett bättre sätt för att inte få ett återfall. Och i vissa perioder har jag ju svarat, nej men gud, jag har inga sådana tankar längre, allt är så bra nu, bla bla. Och sen nästa gång jag svarar på frågan, bara nej, alltså jag har haft ett återfall. Och det är ju det, det går ju i perioder. Och det är väl tyvärr det att jag har ju mycket ångest. Och då för att få bort min ångest så hittar jag ju sätt. Jag tar ju till mig sätt som får att minska ångesten, fast egentligen gör det ju bara värre. Som typ min ätstörning. Och typ såhär, jag känner ju typ ibland att såhär, men kan jag inte kontrollera vad som händer i mitt liv, då har jag i alla fall det här jag kan kontrollera. Vilket är fel, liksom, det är ju inte bra. Så att det går ju perioder. Nyligen hade jag ett återfallsperiod där jag mådde väldigt dåligt och fick tillbaka mycket såna beteenden liksom. Men nu är jag på fötter igen. Och ja, det tar tid och det får man ge sig. Man kan inte vara så hård på sig själv heller. För att det är någonting som jag har haft med mig i många år. Hur länge har ni bott i era nuvarande lägenhet? Alltså nu har vi faktiskt bott här i typ 3 år. Nu i september, den 10:e tror jag vi flyttade in för 3 år sedan. Det är ganska sjukt ändå. Sen är det lite roligt att det är fortfarande grejer som man bara, ja, det här skulle vi ta tag i för typ 3 år sedan. Vi trivs ju jättebra. Men vi börjar väl tänka att någon gång behöver vi nog en större trea. För vi bor på 74 kvadrat. Och vi hade nog, vi behöver ju större. Speciellt jag som bor, alltså jag bor hemma tänkte jag säga. Jag jobbar hemifrån. Jag behöver mitt space och sådär. Sen har vi 2 stora katter, de kräver ju också sitt space. Och sådär, jag vill ha liksom större, mer, alltså jag kan ha lite studioaktigt typ. Och det får vi inte plats med. Jag hade jättegärna velat ha ett sminkbord. Det får jag inte plats med någonstans här. Alltså typ sådana saker. Men vi håller ju hårt i den här lägenheten tills vidare liksom. Vi flyttar ju inte till en downgrade. Alltså vi älskar den här, den är så fräsch och fin. Alltså vad är grejen med att vårt kylskåp ska låta hela tiden, Carl? Alltså det är skitirriterande. Här är någon som skriver, jag har svårt att somna. Har du något tips? Du är bäst, jag älskar din lus. Tusen tack. Jag har också haft svårt att sova i perioder. De är typ mycket med så här psykisk ohälsa. Att man jag har haft så mycket tankar i huvudet att jag bara ligger och tänker och tänker och tänker och kan inte somna. Och så kommer en ny tanke som skapar en annan tanke som skapar en tredje. Alltså det är liksom så. Min antidepressiva hjälpte mig jättemycket med det, för det hade ju mycket med psykisk ohälsa och tankar och så här. Men nu när jag inte är deprimerad längre så kan jag också ha det lite ibland. Och då är mitt bästa tips att sätta på en podd. Och jag har fått en ny favoritpodd som är Somna med Henrik. Alltså det är den mysigaste podden någonsin. Alltså jag somnar så snabbt. Det är inte en sån podd att man måste ligga och lyssna och tänka på så här, vad är det han säger hela tiden. För att det är liksom, han pratar, men det är nästan som att han inte pratar om någonting. Och allting bara harmoniskt. Och man bara så här, alltså kommer i ro av det. Alltså det är verkligen ett tips. Alltså jag älskar den podden. Och till er som är typ min ålder, det är ju han som var Stål Henrik. Slår det. Alla yngre nu, de bara, va? Fattar ingenting. Hur hanterar du nervositet att våga göra saker du är rädd för? Jag tror att jag har landat i att det är mycket att bara att göra. Även om det är jobbigt. Jag har lärt mig att jag dör inte av att göra det här. Även om det är läskigt. Och jag kommer kanske vara mycket pepp. Men jag dör inte av det. Liksom. Så typ nu exempelvis, jag ska nästa helg upp till Stockholm och Uppsala. Jag ska hälsa på Ophelia. Och sen ska jag också en dag i Stockholm med lite jobb grejs. Och då är det liksom saker som gör mig jättenervös. Typ åka kommunalt. Jag hatar åka kommunalt. Åka från Uppsala in till Stockholm och allt det här. Alltså det är jättejobbigt. Och sen så när man ska på möten och träffa nya människor. Alltså det är mycket sådana grejer som man bara så här, är rädd för. Efter varje gång jag har gjort något sånt här, då är jag jättestolt över mig. Gud, det här var inga problem. Alltså, varför var jag så där över att göra det här? Och det är ju också att nästa gång man gör den saken, då kommer det inte vara några konstigheter. Nästa gång jag åker upp och stannar hos Ophelia och kanske har något jobbmöte i Stockholm, då kommer jag lösa det galant. Och det är så man ska tänka. Kan du inte visa dina ringar lite närmare? Jo, men det kan jag göra. Här har jag dem. Det är ju 2 ringar då, så att det är ju en som egentligen är, alltså det är en förlovningsring. Och sen så är det ett wedding band.
Jag hade ju en annan förlovningsring innan. Men sen tänkte jag när vi gifte oss då att nej, men jag kan ju för 17 upgrada lite. Why not? Såklart. Alltså man behöver inte göra allting by the book hela tiden. Så jag kände att nej, jag vill ha mer bling. Och jag kommer skaffa mer bling. Jag har ju fortfarande kvar min första, min riktiga förlovningsring, om man ska säga. Och den, jag använder den fortfarande. Men sen var det också det att jag gillade mycket guld då. Nu jag använder bara silver, så att det är mycket sådana saker som spelade in. Att jag kände att jag ville ha en annan. Och jag använder fortfarande den ringen. Typ när jag gör så här ring stacks typ och har massa smycken, då använder jag ju den liksom. Men typ bara så här till vardag så har jag bara den. Hur mår hästen? Jo, det var ju så att Memphis, han blev ju halt i veckan. Så jag har haft så här samtal med veterinär och grejer. Och vi undrade vad det här kan vara. Ja, till er hästintresserade. Han kom in halt. Och sen fick han feber samma dag. Och då tänkte vi så här, ja men vad kan det här vara? Är det en hovböld liksom? För att en häst blir ju generellt inte att den får feber när den är halt liksom. Så jag behöver tänka ifall det är en hovböld eller någonting, någon infektion och sådär. Och så jag tog ut hovslagaren, han hittade ingenting. Och sen så började det successivt bli bättre. Höll honom i sjukhage. Och vila. Och nu är han bra. Nu håller jag på att sätta igång honom igen. Helt enkelt. Mm. Han var jättegod. Alltså min tröja hamnar i maten. Hur vet man att någon är den rätta? Att man hittat den rätta? Alltså jag tänker spontant så här, kommer den här frågan upp, då är det kanske så här, då kanske det inte är den rätta om man tvivlar. Så jag vet inte, det är väl kanske inte fel att göra, alltså att tänka på en, men gud vad hör det här i bakgrunden? Det här var ju inte så cozy. Alltså så här, det är inte fel att fundera över sin relation och liksom, vad heter det? Analysera den liksom, ifall det är det verkligen bra eller lever jag bara på i detta. Men det är väl också det att om man får såna tankar, då kanske det är någonting som inte är helt rätt liksom. För att det är ju viktigt i en relation liksom att ja men tänk liksom, är jag respekterad av personen? Får personen mig att bli glad i vardagen? Stöttar personen mig i vardagen när det kanske inte är skitkul, man är trött, båda jobbar, hemmet ska tas om hand, men att den underliggande respekten och ömheten fortfarande finns där, och att man vill hjälpa varandra i vardagen. Och om man är för att visa kärlek, stötta dig i det du vill göra i livet och hela den biten. Och är det någonting, så behöver det inte betyda att nej men den inte är rätt, men det kan vara att men vi behöver prata om det liksom. Och liksom även i de bra relationerna ibland behöver man ju sätta sig ner och bara såhär, ja men recapa lite liksom. Hur har du känt i senaste tiden? Är det någonting du har känt att behövde bli bättre? Men Kasper. Ja men ibland behöver man liksom recapa lite så här, men hur har du känt att det har varit i senaste tiden? Är det någonting du har reflekterat över? Något som inte känns bra? Alltså sådär liksom, för att man behöver inte vara så snabb på att nej det är inte rätt, det här är inte rätt människa liksom, utan man måste ändå prata om det liksom. Men är det stängt så är det ju stängt liksom, man kan ju inte ändra en annan människa, så är det ju. Vad är det bästa med att vara gift? Alltså såhär, jag tycker ändå det bästa egentligen att såhär, jag har liksom bytt efternamn, jag tycker det är lite kul. Alltså såhär, att säga mitt nya efternamn på grej, typ såhär när jag fixar mitt körkort, jag bara Lisa Centio. Jag känner mig så mallig typ, det är jag nu. Och, men det känns ju verkligen såhär att, även för vi var familj innan, nu känner jag verkligen såhär, we are a family. Alltså nu är det Centios här liksom, verkligen. Och det tycker jag är väldigt fint. Sen liksom en relation, den ändras ju inte på samma sätt, alltså såhär, bara för att man har gift sig, utan relationen är ju inte samma, men den har fått en ny status, eller vad man ska säga. Typ som att man går från flickvän och pojkvän till sambos, eller sådär liksom. Och det är väl också det att
det är den här extra säkerheten. Inte för att jag är osäker på vår relation, men det är ju en väldigt så kärleksförklaring. Som att jag vill dela mitt liv med dig. Ja. Mm. Alltså den här dressingen de hade på. Skitgod. Mm. Hur kommer det sig att jag har börjat snusa, vape och så vidare när det var jättemot det innan? Jag minns inte vad jag har sagt om just det. Men jag har väl öppet sagt att jag är emot rökning kanske. När jag var yngre. Alltså jag har ju hållit på med YouTube för 12 år. Alltså det är svårt att komma på och minnas allt man har sagt genom åren. Och åsikter ändras ju hela tiden. Men det här med att röka cigaretter är jag ju emot. Och jag är fortfarande emot det. I och med att det är liksom kära man får in i lungorna. Sen jag har ju aldrig provat att röka cigaretter. Så det vill jag vara tydlig att säga. Och det kommer jag inte göra heller. Det är väldigt lätt att ha åsikter om saker. Och tycka att det här är fel. Det här är fel. Men sen när man hamnar i en situation. Och kanske tar till med något sånt. Då är det lite så här. Då kan man inte. Alltså så här, det är en del av livet tror jag. Och så här är jag då. Som har haft psykisk ohälsa problematik. Letar jag efter saker som får mig att må bättre. Och dämpa. Ja men speciellt. Inte kanske inte må bättre. Men dämpa min ångest. Ja men exempelvis ätstörning är ju en del av det. För att jag får ångest av att jag mår dåligt. Och då vill jag ta till med någonting som får mig att hantera min ångest. För att jag inte kan hantera mitt mående. Det var ju därför jag fick en ätstörning exempelvis. Nu är jag väl inte på samma sätt präglad av ätstörningen. Det kommer i perioder kanske. För att det är en trygghet tyvärr. Men eftersom att jag fortfarande... Jag är inte deprimerad längre, tack och lov. Men när jag var djupt i depressionen och gick på antidepressiva, jag gick på det i 2 år. Då blev det att jag tog till med vape. Och det är absolut inte att rekommendera. I en perfekt värld hade jag absolut inte gjort det. Men när man är så djupt nere i månet och är på botten. Då hamnade jag i det state att jag sket i. Och brydde mig inte. För att jag menar, mår man så dåligt, då tänker man inte på den här lilla plastbiten med rök i liksom. Normalt tänkande, frisk i huvudet utan antidepp och depression, så tänker jag att men det är ju inte jättebra. Och jag vejpar inte längre. Jag har väl inte, för grejen att jag, när jag var i depressionen, jag alltså vardagsvejpade. Alltså jag hade ju typ 2 i veckan eller någonting. Utan problem liksom. Och verkligen det var som min snuttefyrt. Det fick mig att dämpa min ångest och det fick mig att sluta tänka mina dåliga tankar. Ja, en coping mechanism helt enkelt. Nu har jag väl inte haft en vape på typ ett halvår sedan jag slutade min antidepp medicin. Tagit ibland typ av någon kompis typ, men inte så här. Jag köper inte vapes längre liksom på det sättet. Att jag har dem i vardagen hela tiden. Däremot så snusar jag. Det är inte bra. Men det är bättre än att vapa. Det kommer ingenting i lungorna. Liksom. Och ja, jag har väl landat i att är det det som får mig att må bra just nu, så är det det. Jag är bara en människa. Jag tänker väl att en snus är så liten i min situation jämtemot hur jag har mått. Och när man är liksom så djupt i en depression att man inte ser mening med livet, då är en snus så minimal i det. Är det det som får mig att inte ha så mycket ångest i vardagen, så är det så. I framtiden har jag förhoppningsvis hittat bättre sätt att hantera det på och kommer inte behöva det. Och det är väl kanon. Men just nu är det så. Och då är det. Men jag får verkligen inte upp något ris. Då är det jag gör. Och alla personer har sina grejer. Som inte är jättebra att man gör. Men man gör det ändå. Och det är en del att vara människa. Och sen är det att jag är 22. Jag tar mina egna ansvar. Jag är ansvarig över mig själv. När man är över 18 kan man ta sina egna beslut. Jag rekommenderar inte vape, rekommenderar inte snus. För att har man ingen anledning så är det helt onödigt. Eller man ska säga, jag vet inte hur jag ska säga liksom. Men alltså vad 17 är det jag har i bakgrunden nu? Alltså vad är detta? Det här var en skit. Kommer en massa reklam. Här vill jag ha lite mysig stämning. Så fick jag det här, tack. Tack. Nu är jag mätt, jag är nöjd.
Och vi har tjötat lite, jättemysigt. Ta jättegärna och tyck en tumme upp om ni tycker om mina mukbangs. Och vi ser fler sådana videos framöver. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!